Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Ja, Stefan Larsson, VD Färjestad BK. Ja, ja, första matchfokus ska släppas nu. Ja, nu är det dags. Nu har vi väntat länge, vet du. Det är en härligt spirande känsla i kroppen att få se det här dra igång idag. Mm. Och det här är ju lite speciell försäsong också, om man tittar på tidigare. Det har ju bara varit vanliga träningsmatcher. Nu är det ju tävlingsmatcher med start 29 augusti. Ja, full tävling direkt. Och mot bakgrund av det så är det fantastiskt att få hit ett europeiskt topplag direkt och testa några träningsmatcher med här på hemmaplan och se hur står vi oss, vad har vi att jobba med. Och dra igång helt enkelt. Ja, vad tänker du eller Champions Hockey League här nu då den här säsongen? Ja, det är jättespännande. Vi har ju satt fast i vår ambition att vi vill vara bäst i Sverige, ledande i Europa. Och där har vi ju sagt att vi ska spela minimum semifinal årligen i Champions Hockey League. Och första steget har ju varit att kvalificera sig dit och nu är vi där tillbaka. Vad har det gjort? Det har ju naturligtvis gjort att ni har fått andra planer och så inför den här säsongen. Ja, men det gör det. Det är ju naturligtvis en ytterligare dimension för organisationen, både sportsligt, administrativt och ta hänsyn till. Vi behöver vara riggade så att vi klarar av att spela fler matcher. Det blir en mer innehållsrik säsong. Vi ska ut och tävla på Europanivå. Vi får europeiska gäster till oss. Så att, det är betydligt mer att rodda en sån här säsong som vi har framför oss nu. Det är lite delikat det här. 14 slår ju SHL igång då, men då har ni redan hunnit spela fyra tävlingsmatcher, varav två hemma då. Fyra tävlingsmatcher, varav två hemma och en bortaresa som säger vi ska ner och spela mot Ambi Priota, vi ska spela mot Banska Bystrycka på bortaplan. Så det är klart att det är fyra rejäla utmaningar vi har framför oss innan SHL drar igång på fullt allvar den 14 på hemmaplan mot Örebro. Ja, en bra början då att få en torsdag lördag hemma där 29-31. Väldigt bra spelare har vi när vi startar ut det här och vi vet att Ambi Priota kommer upp med ett ganska rejält supportergäng. Och vi tror och hoppas och gör väldigt mycket för att vi ska få en publikfest av CL-matcherna på hemmaplan här i den här säsongen. Och du jobbar ju som VD, där är ekonomi och allting. Hur ser du på det här med Champions Hockey League? Det har ju kämpats många år, det var Nordic Trophy, men det har ju rört sig ner i Europa, men vi väntar ju lite här. Ja, men det gör det och där har vi väl ett ansvar också som klubb när vi kliver in här. Vi är en founder, det är det som var Nordic Trophy, European Trophy och nu är det Champions Hockey League. Föreningen har gjort väldigt mycket investerings- och engagemangsmässigt för det här. Nu är vi tillbaka i en turnering som sker på helt sportsliga grunder. Som har bra tv-coverage, det är bra matchdagar, bra speltider. Och det börjar bli väldigt spännande prispengar i Champions Hockey League. Så att från ett embryo, en idéstart till att det här börjar på att bli en turnering där vi vill vinna. Det är mycket på spel. Om vi tittar på ekonomi då, så är det ett tyskt lag, det är ett slovakiskt lag och ett schweiziskt lag. Och tittar man speltyrka då, så Schweiz går ju till någon semifinal i VM och sådär, så det är ju hygglig nivå. Det är väldigt bra nivå. Tittar vi på schweiziska lagen som vi möter där nere, Ambri i första rundan där nere, ett bra lag. Vi har Sog som gäster oss här i Sunny idag, Löfbergs Arena nu på lördag. Det är kvalitativa spelare som kommer och det är ingen lek att spela mot de här grabbarna. Vi möter München, Red Bull Munich som utmanade Frölunda i finalen i fjol. Det är ju mycket ekonomi och du har jobbat under hela sommaren här med olika grejer. Vad har du för nyheter att komma med? Ja, vi har massor med nyheter. Vi har, men det är klart, vi har investerat mycket igen i våran arena under sommaren. Lagbyggena inte minst, både på herr- och damsidan. Vi bygger faciliteter för våra juniorer och ungdomar vad gäller gymmöjligheter. Ja, det är galet. Galet mycket aktiviteter. Två tävlingar på en månad här när man spelar både Champions och spelar SHL här. Det krävs lite mer nu. Det krävs mycket mer. Vi ska också ner till den klassiska tävlingen här i Strömstad, Strömstad Hockey Classic. Så att det krävs en jäkla massa att vi ska vara med och leka här, men det är också därför vi går till jobbet. Min semifinal i Champions Hockey League. Det har vi lovat att vi ska vara där och nu är vi i alla fall möjligheten att spela om det. SHL. Vi har sagt att vi ska stå på torget när vi slutar säsongen 2020. Peter Jakobsson, general manager Färjestad BK. En lite speciell sommar för dig det här.
Ja, men det har ju varit såklart. Det drog ju lite på tiden innan vi fick till de sista pusselbitarna. Så att det vart ju lite jobb in i juli där. Och sen fick vi rådda lite såklart med boenden och bitarna. Så att, men nu är allting på plats. Grabbarna är här och grabbarna är taggade och laddade. Så att det ska bli jäkligt häftigt att spela match ikväll mot Sugg här i Sunne. Förlust i semi då, men ni tog er ändå ett steg till här och kommer med i Champions Hockey League. Och det här gör ju att det blir mer parametrar att väga in för dig. Ja, men såklart. Det gäller ju att ha en bred trupp. Det gäller att ha många som kan spela. Nu är vi 14 forwards, 8 backar, 2 målvakter. Men det är klart att vi har lite påläggskalvar från det yngre gardet. Och Toto och jag behöver hålla koll på saker och ting, vad som händer och sker då. Och det är klart, spelar de här extra matcherna sliter ju på lite grann när det gäller resandet och så. Så att det gäller att kunna coacha lite bredare också. Ha fler som kan spela boxplay, powerplay och kanske inte nyttja för många för mycket. Så att det gäller att försöka ha koll på det mesta. Det dröjde lite tag med de sista värvningarna där alla gick och väntade där. Och det är ju klart, det är de tuffaste som du ska ersätta där också. Sov du bra? Ja, det får jag väl. Ja, jag var så trött så att jag sov ganska bra. Det gjorde jag väl. Men det är klart att lite jobbigt är det ju, självklart. Det kan man aldrig sticka under stolen med. För det är klart att ersätta 4 stycken som går till NHL och 2 till KHL. Det är inte så jäkla lätt. Nu tycker jag att vi har ersatt det på ett fantastiskt bra sätt med tanke på Victor Edsels hemkomst, Ville Leskinen på slutet, Per Åslund, ja, kan man räkna som ett nyförvärv. Så jag tycker det ser väldigt, väldigt spännande ut. Plus att vi har några yngre förmågor, Karl och Oskar Bäck, som också ska ta ett kliv där ute, tycker vi. Sen får jag väl säga, kom jag av mig här när VF kom förbi, men det är en annan femma. Vaccinen ser jättespännande ut också med de två sista, Mosik och Blam där, som har gjort den här resan, spela OS för både Tjeckien och USA och gjort en 25-27 poäng i ryska ligan. Så att gör våra vänner Virtanen och Wikstrand en 25-30 poäng i ryska ligan, så tycker jag att de gjorde ganska bra. Så att det känns riktigt, riktigt spännande. Det är ju ett annan djungel här till att börja med, för nu spelar ni tävlingsmatcher direkt med starten 29 här då, och 31 hemma i Karlstad. Och det är tysk motstånd, det är slovakisk motstånd, det är schweizisk motstånd här. Vad förväntar du dig från hockey? Nej, men lite annorlunda. Hemma vet vi ju exakt vad de flesta killarna gör i alla lag. Vem som tacklar, vem som skjuter, vem som lägger en passning. Här har vi ju inte riktigt lika bra koll på spelarna. Och jag hör ju inifrån våra killar att de tycker att det ska bli skitskoj att möta och spela mot de här svenskarna, tyskarna, slovakerna. Så att vi är ohyggligt tacksamma och laddade att vi är tillbaka i finrummet, om vi vill säga så. För att det är där vi vill vara. Vi vill vara med och slåss om medaljerna både i SHL och COL. Så att nu är vi där vi ska vara. Och när ni har bortamatcherna, då kan ni ju svetsa ihop gänget lite grann när det blir lite längre resor. Ja, men så blir det ju. Nu åker vi ner, ja det tar ju 3 dagar att spela de där 2 matcherna, en torsdag och en lördag. Och det blir lite speciellt att åka till Ambripiotta. Det är kanske inte så många som har varit där och inte så många som kommer dit och får spela. Så att det är ytterst häftigt att de får lov att vara med om det, eller vi får lov att vara med om det. Sen tror jag till och med att vad vi har hört så kommer ju Ambri. Om det bor 600 i byn där, så tror jag att det är väl en 300-400 som kommer till Karlstad. Så att det kommer nog bli rätt häftigt i Karlstad också med lite svenska fans där. Typen av ishockey, den skulle jag vilja vad du tänker runt det? Nej, men jag tror att, tittar vi på svensk hockey, så jag tror att vi kanske är lite mer strukturerade, lite mer ordning och reda, lite mer skolade, om man säger så. Men jag tror att när det blir match så spelar det mindre roll. Det har vi sett nu, Schweiz har ju varit fantastiska sista åren i VM. Så att det kommer bli en kubbning där ute utan dess like. Så att de kan spela hockey, de här killarna. Det är vi ytterst medvetna om. Jag har spänt bågen rejält här. Det kommer bli spännande vinter. Det är ju 2 tävlingar att vinna dem. Ja, men absolut. Så att 2 chanser. Så att det är 2 möjligheter. Så att det ska vi göra så gott vi kan utav. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter.